söt. Ja, den är soppig. Den är jättesoppig. Väldigt soppig. Ja, den här går de inte på rep på. Ja. Det blir till att äta med sked. Den här är lite slimy. Fast den jag gjorde igår var... Ska vi torka av den så vi kan äta med... Eller drack lite då. Ska smaka till det. Ska vi torka av så vi kan äta med skeden istället? Det är en definitivt ätbar. Lite tuggmotstånd, men det ska det ju vara. Okej, bra. Mamma. Så jag försöker göra lite så här. Jag är superfin.